hej, välkommen ska du vara till Valpcast. Som vanligt så hör vi det här. Yes, det gör vi. Och mig, Valpskott. Dagens ämne, det är Big Bang. Och vi har ju en expert på just stora smällar. Det är ju Marcus. Hej! Hej! Hej Marcus. Vad gör mig till en expert på stora smällar? Jo, för i urminnes tider skrev du en sång som hamnade om en säng som sprängdes. Ja, just det. Ja. Det var en metafor för Big Bang, var det? Ja, jag tänker mig det. Fritt tolkat. Ja. En stor smäll var det i alla fall. Ja, det var det. En säng som sprängs. Den börjar få några hopp på nacken nu, va? Ja. Men alltså, det här måste jag ju bara berömma Rickard för hans... hade du förberett med den där motiveringen? Nej, det var väldigt ad hoc. Ja, men alltså, den du plockar ju hur jävla... Det var ju verkligen svar på tal, liksom. Snicker! Minnas att han gjort en sång om smälla, liksom. Ja, jag säger som Sir Jorgo. Smicker. Jaha, blippi blippa-apparaten. Ja. Jag hörde alldeles att blippi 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 blippi. Ja, så var det med det. Mm. Men ja, det här var ett användarförslag, höll jag på att säga. Då, det var att säga samma fel igen. Vad säger du? Lyssnar... Förslag från en lyssnare, helt enkelt. Mm. Creeper Sweden. Nu har du fått din... Dina 15 sekunder i eten. De vill att vi ska prata om Big Bang och hur vi tror att allt skapades. Ja. Vi åka ner till det. Tror vi att det var Big Bang som satte igång det här universumet? Eller ska vi förklara Big Bang? Mm, förklara Big Bang. Ja, Marcus. Ursmällen. Ja, okay. Eller urknallen. Jag ska förklara nu. Det var helt enkelt en meteorid. Som small. Och i den small så jävla hårt att den helt enkelt producerade massa ur sig som den inte ens hade egentligen. Och all den massan var i princip bara massa skit som kom ut och på något sätt så formades molekyler och människor kom till. Ja, och planeter och allting i hela universum. Snacka om TLDR liksom. Ja. Det smällde och så kom det människor liksom. Ja, men det var ju en meteor där i början. Ja, som jag inte riktigt har hört någon annan lagt fram, men... Ja, precis. Ja. Vad säger man att det är? Alltså, singularitet eller att det var ett ingenting eller, ja, det finns väl olika beskrivningar. Jag tänker mer som en meteorit. Ja, okay. Men du tänker i en sten som bara fanns i ingenting. Ja, och sen bara helt bestämde det sig den för att explodera. Hade den legat och lurat där i flera miljarders år utan att tiden fanns? Liksom. Ja, det har liksom samlat upp liksom, energi under hela tiden. Och sen till slut klarar den inte att hålla allting inom sig. Liksom. Precis som människor brukar också vara. Mm. Han laddar totalt. Jag orkar inte längre! Ja, det gav väl säkert ifrån sig det ljudet också, men jag vet ju liksom inte i rymden. Det fanns ingen där som hörde, eller? Men liksom såhär, i såhär tidslöst existerande, liksom bara tappa tålamod och bara, alltså jag pallar inte med det här längre. Mm. Jag tänker låt oss skapa en värld. Ja. Ni har ju säkert sett det, men kommer ni ihåg vulkanutbrottet i Bamse-serien? Ni har inte det? Nej, det har jag. Nej. Det är så här, en animerad berg som liksom grinar illa och typ ser ut som en ansikte. Det känner jag typ så tänker jag mig. Ja. Just det djuret känner jag. Ja, jag vet inte om det var exakt kopia. Ja. Det kan ha varit så att det var en sten som small, men kan också ha varit en säng i ingentinget. Säng som sprängde sig. Ja. Sängarna fick nog. Jag vet inte, vad säger vetenskapen, Johan? Du som är påläst inom den. Säger man att det var någonting?
man brukar ju prata om, eller jag vet inte, säger man en singularitet? Nej, men att det var i alla fall en samlad punkt där allting, ja. Alltså räknar man matematiskt bakåt liksom, för all materia i universum verkar ju sprida sig utåt bort ifrån oss, och räknar man på det där så ser det ut som att all materia verkar ligga på en och samma plats en gång i tiden för, var det 14,3 miljarder år sedan eller något sånt. Mm. Jag tycker det är lite kul att om man tänker att det var en säng som sprängdes, så betyder inte det då att den personen som uppfann sängen egentligen är en copycat? Jo. Och inte nog med det, betyder inte det att vi alla ligger i sängen just nu? Ja, jag ligger i sängen just nu. Ja, ja, men du ligger i sängen i sängen. Ja, just det. Det är Inception ifall vi går och lägger oss i sängen. Ja, just i sängen. Oh my god, oh my god. Vilken tur i ordningen ligger du i sängen liksom. Inte nog med det, det är värsta metaforen också. Det är så här liksom, ja, universum låg och sov i en säng, och till slut så klarar den inte av det längre, så den skapar en värld. Den gjorde en värld för sig. Så egentligen låg bara universum liksom och sov i sin säng innan. Ja, nu drömmer du. Ja. Vad var det, vad hette han nu då? Descartes sa, jag tänker alltså ligga i sängen, eller vad var det? Jag snosar, därför existerar jag. Ja, så var det, ja. Just det. Nej, men vad heter han, den där nissen nu då, som säger någonting från ingenting? Jag har tappat... Ja, men det är Descartes, eller vad? Nej. Nej, men någonting från ingenting. Something from nothing. Jaha! Vetenskapsman. Är det Hawking? Eller menar han... Högpanna. Högpanna. Han med högpanna. Ja. Jo då, ta en bild på han sen, ska du se vad jag menar. Ja... Ja, som att vara till Sverige och vi funderar på att gå på honom. Ja, han heter ju Lawrence Krauss. Ja, Krauss. Krauss! Lawrence. Det är det coolaste namnet. Ja. Lawrence. Jag tänker mig typ att en byggnad, en så här gammal byggnad, liksom ett stort hus. Vad säger man att det är? En gammal byggnad med ett stort hus. Ett ruck eller? Det är alltså, ett mansion. Ett mansion liksom. Ja. Jag tänker att ett mansion är ett liksom, liksom Lawrence är ett bra namn för ett mansion. Ja, ja, ja. Ja, så kan det ju vara. Det är typ det jag tänker. Lawrence residensen. Ja. Ja, men ni kan ju googla upp Lawrence Krauss. Universe from liksom. Nothing heter det väl till och med. Ja, okej, okay, ja. Det finns på YouTube. Precis, men det jag har hört på så här debatter med han och andra, att det är liksom, hur definierar man ingenting då liksom? Ja, för det är, för han pratar ju om någon slags typ bubbel existens, alltså typ på kvantnivå liksom, så här, på bubblar, och sen vart det väl någon slags bugg där i universum, och sen bara, börjar han spy ut sig materia, alltså. Eller vad säger, partiklar och sånt som kondenserar. You lost me at K in kvantfysik. Ja, precis. Det är lite där jag brukar... Jag försöker inte gå in så djupt på det, så att alla blir lika vilsna som jag är på området. Ja, men... Vi vill, vad skulle vi... Jag måste läsa vad fan den stod igen nu då. Vi ska prata om hur Big Bang skapades. Så just den formuleringen kanske vi inte ska så här superduper dyka i, hur Big Bang skapades. Men jag antar att det var... Där kan jag minnas från Lawrence Krauss, hans snack. Det är ju att typ... Det är någon konstig obalans i universum, typ som skapades då vid Big Bang, eller som jag gav upphov till Big Bang. Så att typ materia och antimateria, det är väl någonting så här, det tar ut varandra egentligen, skulle ha gjort och så. Jag borde göra typ. Ja, men det verkar vara så att det
Det är väl lite osymmetriskt fördelat i universum, så att här är vi. Vi består av materia liksom. Så för att ja. Och det är väl någonting typ, och jag vet inte om det har med antimateria och materia att göra, men det är ju typ, han sa att typ värdet utav allting är plus minus noll liksom. Mm. Så att egentligen så tar finns universum det ut sig själv i summa. Ja, om man löser ekvationen universum så finns vi inte, för att det blir noll liksom. Ja. Så. Ja. Men sen är det ju på en nivå som jag inte förmår att förklara, så att kolla på Universe from Nothing med Lavrens Kraus. Ja, ganska underhållande tema, för att han är ju, han skämtar ju en hel del också. Ja, för tusan. Han är en avspänd human being liksom. Ja. Så. Men det är ju, ja, annars ja, nej, men vi eller Marcus skojade ju om att vi så här består av sängen, vi ligger i sängen och hur det nu var. Mm. Men det är en ganska häftig tanke tycker jag, som enligt vissa vetenskapsmän verkligen är på riktigt, att du och jag och vi består av stjärnstoft. Alltså stjärnor har blivit tvungna, och om man nu vill se det så, vända det så, men stjärnor har varit tvungna att dött för att vi ska kunna leva och finnas och skapas överhuvudtaget. Mm. Jo, och det är väl, alltså det är ju gängse vetenskaplig. Jo, det är väl det. Men man kanske inte ska vända det så att de var tvungna att dö för att vi skulle leva. Jo, alltså, så är det faktiskt. Ja. Alltså, nej, de var nog inte tvungna att dö. Alltså all energi omvandlas väl bara, så att egentligen dog de inte, egentligen bara omvandlades de och blev oss. Ja, men ja, så kan man ju säga. Men just att vissa grundämnen skapas i stjärn explosioner, ja. Så att hade de inte gjort det, hade det inte funnits kol. Ja. Från början fanns det inte kol, utan det var typ så här väte eller protoner. En ensam proton är ju en vätejon liksom. Så att det är ju en sorts atom redan det liksom. Men det är bara massa atomer som har gått ihop och blivit kompisar liksom. Ja. Och så har de blivit egna material, och sen har liksom de materialen blivit kompisar. Och exakt. Sen liksom, ja. Och vad är då vi? Vi är bara ett gäng av mängder av kompisar som har blivit vänner. Ja, det är en jävla kollektiv alltså, utav ja, men man kan ju verkligen koka ner oss människor och allt liv till bara en mängd atomer, bara en mängd kompisar som bara hänger liksom. Ja, det är bara ett kollektiv där alla måste dela på köket. Ja. En konfiguration av materia. Ja. Ja. En installation kan man säga också. Det kan man göra, men då känns det nästan som det finns en skapare, och då är vi farligt nära. Det skyr inte Magnus här. Eller vad säger Marcus? Marcus. Nej. Är du kreationist, Marcus? Jag vet inte vad det är. Tror att det fanns en skapare? Som skapade Big Bang? Ja, och allt annat. Som skapade universum? Nej. Nej, tror du att det är en icke-entitet som har satt fart på allting? Eller är det en entitet? Är det någon sorts gud eller någon annat övernaturligt väsen? Jag ställer den här laddade frågan. Vem skapade universum? Liksom, ja. Bara, aha, lätt fråga. Vem? Det är lättast. Mm. Jag tror typ det är någon slags energi som har skapat det. Så jag tror det är någonting övernaturligt typ. Jag tänker att Marcus skulle kunna vara en kandidat för en tes som Johan försökte lura på mig en gång i tiden. Och Ja. Simulationshypotesen. Exakt. Ja. Att sannolikheten för att vi är simulerade är så stor så att vi är simulerade. Det var till det. Precis. Nu ska jag försöka dra direkt här. Men håll igång snacket så ska jag googla. För det finns ju väldigt utstakade bra premisser som är lätt förståeliga. Ja. Det han kommer vilja komma fram till är att man kan med logiskt resonemang komma fram till att den världen vi lever i är simulerad, typ en datorsimulation. Ja. Och i så fall är det ju någon som har skapat universum, det som vi kallar för universum. Ja. Tänker du att det skulle kunna vara på ett sånt plan? Ja, typ. Alltså, vi kommer ju aldrig någonsin veta ifall allt vi har gjort redan var planerat. Nej, det är ju svårt att veta.
Så det är liksom, det är 50-50 om det är eller inte. Ja, och du valde the losing side liksom. Too bad. Ibland känns det som att saker är planerade att hända liksom. Har du några exempel när du har känt så? Nej. Nej, jag kan inte komma på att det gör just nu, men nej. Man får ju den känslan bara ibland att, liksom. Ja, typ att åh, jag missade tåget, damn it. Och sen bara, ja, åh, det typ där tåget kraschade det. Oj, det var kanske meningen jag inte skulle hinna med. Ja, men det är på den nivån du menar, alltså, sådär, ja, att det känns som att det kan vara med mening liksom, vissa saker. Fast kanske inte att tåget kraschar, utan kanske att du faktiskt missar tåget och tänkte innan att oh shit, jag kommer ju missa det här. Ja, okej. Okay. Det är typ ännu simplare nivå. Har du hört talas om självuppfyllande profetia någon gång? Ja, nej, jag har aldrig hört det, men jag vet redan vad det är. Your life in a box. Liksom. Vad, jag kommer missa tåget. Ja. Oh. Nu missade jag tåget. Jag gjorde det. Ja, det var jag det kunde som ha gått in, men jag stod kvar. Ja, exakt. Åh, så typiskt mig. Det ska alltid ändå mig, liksom. Ja. Jag håller på att läsa, men jag hittar inte riktigt det upplägget som jag trodde att jag skulle hitta. Eller ska det verka lite vekare nu i efterhand? Ja, nej, men alltså det var tre stycken. Jag hittade tre stycken så här. Therefore, at least one of the three, eller the following three propositions is almost certainly true. Och då var det en att antingen så är en fraktion av mänskliga civilisationer. Ja, skitsam. Typ, för det här är bara så här. Antingen är de här, någon av de här tre sann. Och de står på engelska. Fan, då tappar jag hela publiken, känner jag. Eller ska jag läsa? The fraction of human level civilization that reach a post-human stage, that is, one capable of running high fidelity ancestor simulations, is very close to zero. Antingen den sann, eller så är the fraction of post-human civilization that are interested in running ancestor simulations is very close to zero. Det vill säga, det är ingen som är intresserad av att köra simulationer. Mm. Eller så nummer tre är the fraction of all people with our kind of experiences that are living in a simulation is very close to one. Mm-hmm. Så det vill säga och ett är ju alltså 100%. Ingen kompgörare, eller vad var det? Nej, alltså det är tre olika alternativ. Antingen så är vi inte intresserade av att köra simulationer, eller så kommer vi aldrig nå det stadiet där vi kan köra simulationer, eller så är det så att vi kommer kunna köra sådana simulationer och vi har intresse av att göra det. Ja. Och väljer man en installation just nu. Vad sa du? Och vi är i en simulation. Nej, alltså grejen är den att då tänker jag så här, ja men alltså intresset finns ju. Argumentet där är ju egentligen att intresset att köra simuleringar finns ju. Mm. Och typ vi väntar bara tillräckligt många generationer utav datautveckling så kommer vi ha datorer som klarar av och mäkta med och köra simuleringar. Ja. Så utav hela universum. Så att då är det själva argumentet utifrån det då, liksom att, ja, men då är det rimligt att anta att vi kan skapa simulering utav hela universum, varpå vi kan simulera andra, eller att det kan uppstå liv i dessa simuleringar. Mm. Och sen kan man gå vidare då att ja, typ att det är så osannolikt att vi skulle vara det första då liksom. Nej, men antalet riktiga universum är ju förmodligen mindre än simulerade universum. Mm. Varpå det blir mer sannolikt att vi befinner oss i ett av de simulerade universumen. Mm. Okej, så. Men jag bryter in här med en annan grej. En snubbe, nu kommer jag inte ihåg. Jo, det var ju han. Minns du den där serien vi brukade kolla på, typ han som håller på att förklara strängteori och matematisk historia och strängteori. Ja, det är ju en.
en lösning på att få ihop Newton och nej, få ihop Einstein och kvantmekanik. Ja, så är det, så är det. Ja, ah, är det den här string theory? Ja, precis. Ja. Heter det sträng teori på, ja, på svenska? Det är inte sexigare än så. Jag tror det bara det var liksom, ja, vi har en teori om hur liksom, man är problem. Vi har en teori om hur man blir sträng, va? Ja, sträng teori. Okay. Jag trodde det var liksom så här skolan, så här pedagogik. Ja. Nej, det är... Så vi måste vara strängare. Har ni läst strängteorien? Det intresserar mig mycket. Nej, men jag har läst den här strängteorin som har med, vad heter det? Kalsonger och strängteori. Ja, precis. Kalsonger och strängteori. Men typ, nu jag ska leta reda på personen om han heter sen. Men han, det är en vetenskaps, eller vad heter det, en teoretisk fysiker heter det. Så, som håller på, det är sådana som håller på att räkna på strängteori och sånt. Och i strängteorin, när han hade kartlagt olika saker, så han hittade typ vad typ rent matematiskt är en självkorrigerande kod för universum liksom, så att så om sträng teori skulle visa sig vara sant liksom, enligt den kartläggning han har gjort, så han hitta som datorkod som korrigerar sig själv liksom. Eller alltså så som man kan hitta i hemsidor, sa de bland annat, eller inte hemsidor men i webbläsaren, och jag vet inte vilken kod det är. Man kan avsluta taggar själv liksom. Ja, kanske det. Jag vet inte. Error correction James Gates heter han. Okej. Teoretisk fysiker James Gates finds computer code in string theory equation. Så och det var också så här, okej, men det här lånar lite trovärdighet att vi sitter i en simulation, men det kan ju bara vara så universum fungerar liksom, att, och ska man beskriva det med matematik, att okej, men då, ja, en så här liksom spontan liksom, jag ska säga, argument för att visst det kan vara så utan att det är simulering, är ju att ja, men det här är ändå ett stabilt universum med våra tidsmått. Och det kan ju vara så att det var det som krävdes för att det skulle gå så här långt, så att vi finns här, och att det har funnits otaliga antal universum, eller finns det, men de är väldigt kortlivade för att inte existerar den här korrigeringskoden i den. Så att just vårat råkade bli det som behövdes för att det skulle gå så här långt. Ja, för de brukar ju prata om typ symmetri inom strängteori. Ja, precis. Som sträng, eller vad säger, som sträng, nej, vad heter det? Symmetrinazist. Ja. Så. Men för jag tänker så här liksom, att jag som inte begriper mig på varken det ena eller det andra, jag vet inte vad de menar med symmetrin inom strängteori. Ja, liksom, så här. Ja. Alltså jag har sett, ja, men vi har ju så här bosoner på den ena sidan, och på den andra sidan måste vi ha antibosoner då liksom. Jag bara, jaha, men vad liksom, typ, why? Ja, varför är det så? Och why? Kan hela den här symmetriska typ synen på universum vara det som gör den självkorrigerande liksom, att ja, men bara för att vi alltså att man hittar en balans, så att, och balansen i sig liksom, så som man skulle beskriva en våg liksom, med, om man lägger lika mycket vikter på båda sidorna, ja, men då är den självkorrigerande liksom. Så ja, kan man hitta en matematisk beskrivning för hur den korrigerar sig själv liksom. Ja, precis. Ja, men om det är ofrånkomligt att det alltid läggs lika mycket i båda vågskålarna, ja, då är det ju inget spännande med att den är självkorrigerande, för det ligger i dess fundament att det blir så liksom. Ja, precis. Så att, ja. Nej, jag vet inte. Det känns som vi är verkligen ute och svävar nu. Vi är ute på halt vatten. Ja, precis. Vi kastar smöret i stenhus. Ja. Innan vi sålde
glaset. Och jag fick till en ganska kul grej. Det var någon som sa det. Jag hade ett samtal på jobbet som jag så ofta har. Mm. Men då var det någon som sa, man ska ju inte kasta sten i glashus. Jag bara, nej. Man kanske inte ska kasta glas i stenhus heller. Nej, då har du rätt. Kan vi bara lägga av och kasta det? Ja, alltså, man ska inte kasta sten någonsin. Nej, typ så kan man säga. Inte glas heller. Det blir så jävla dåligt ordspråk. Bara. Man ska inte kasta sten. För då är det bara kasta sten. Ja, du förstår väl sensmoralen med det, va? Kasta inte sten. Ja, jag tänkte på när man skjuter med pickadoller. Typ, för en del, i vissa länder har det ju varit vi firande, tar man upp pistolen och skjuter rakt upp i luften. Ja. Men de där kulorna kommer ju landa någonstans. Ja, med absolut velocitet, eller vad heter det? Ja. Alltså, men på riktigt. Hur fan funkar det liksom? Ja, annars, eller jag tänker, det det folk, liksom. Skjuter man rakt upp, då lär väl, alltså utgångshastigheten kommer, för jag tänker så här, när den kommer tillbaka kulan, så kommer den väl ha just maximal fallhastighet. Ja. Alltså att, för då har den väl bromsats upp av atmosfären, tänker jag. I väldigt ja, exakt. Ja, men det är väl sannolikt. Ja. Så går... det är inte samma som utgångshastigheten. Nej. Det är väl att vara snabbare ut från pickan, va? Än vad det faller. Ja, jag skulle visa det också. Precis. Nej, man kanske inte, men alltså en kula är väl ändå liksom ganska tung om man jämför med det här myten om att om man kastar en 5-öring eller 50-öring eller krona eller någonting från Eiffeltornet så kommer det liksom gå igenom asfalten eller folk kommer dö. Men tydligen var väl det en myt att det har för liten massa liksom. Ja, jag säger typ fick du den i huvudet så skulle du typ kunna få en hjärnskakning, men inte mer än det. Nej, får man i ögat så kan man bli riktigt skadad liksom, men annars är det inte så farligt liksom. Och det är frågan om det är samma med en kula liksom. Men det känns ju som en kula ännu mindre än alltså, typ kanske. 5 kronor. Ja, kanske motsvarar ungefär vikten av en 5 krona. För man tänker oftast liksom att en kula liksom, att det är hela den här man ser, men det är ju bara verkligen lilla topp. Ja, det är inte patronen eller den som är krut. Nej, det är inte. Men för jag tänker alltså, som en 10 kronor eller någonting. Mm. Jämförelse. Men den vill man ju inte ha släppt i huvudet från. Nej, alltså jag tänker det är det så att att det bromsas upp hastigheten alltså på grund av vindresistans mot sondet, så tänker jag okej, det är väl inte skönt att få i huvudet, men då dör man inte så. Ja, och annars är jag fan. Men alltså fira och skjuta några 100 kulor tillsammans upp i luften. Mm. Alltså hur roligt blir det när de börjar regna ner liksom? Alltså om man firar och kul. Bara, nej, vi dog inte i alla fall. Nej, men god jul på det liksom. Det är bara nästa dag så bara regnade kulor hela dagen liksom. Kan inte gå ut liksom. Men jag håller på att lära. Det finns en Wikipedia-artikel. Celebratory gunfire. Also called the aerial firing or happy fire. Mm. It's the shooting of a firearm into the air in celebration. It is culturally accepted in parts of Balkans and the Middle East and Central Asia regions of Afghanistan. Ja, the South Asian. Ja, det är ju... varför tänkte jag på Mexiko liksom? Jag tänkte också på alltså, det här är ju någonting Texas. Som är borta i Sydafrika eller någonstans Sydamerika. Ja. Men inte Mexiko, det är väl typ vilda västern du. Ja, men Puerto Rico nämns ju för sig. Okay. Mm. Another areas of the United States it is practically illegal especially on holidays like New Year's Eve. Okej, gör det gärna en random onsdag men inte på New York. Nej, då alla smäller raketer, då är det absolut olagligt det att göra det. Okay, ja. Men jag undrar, property damage står här. Falling bullet injuries. Nu ska jag se. Bullets fired into the air usually fall back with terminal velocities. Så heter det. Ja, men då är det dödlig hastighet alltså. Nej. Jo. Terminal, det är ju bara maxhastigheten. Är det? Det betyder ju inte lethal. Ja, men jag tänker terminal, alltså en
terminal sjukdom liksom. Den är ju dödlig sjukdom. Ja, nej, men terminal, det är maxhastigheten. Alltså, släpper du bomull från ett flygplan, då kommer väl den uppnå sin terminal velocity. Jag vet inte definitionen exakt. Men alltså, det är ju maxhastigheten som gravitationen kan ge, va? Ja, ja, okej. Okay. Ja, nej, för nu börjar jag läsa om terminal velocity. Det stämmer. Mm. Det är högsta hastighet som ett fallande objekt kan uppnå i luft. Så att, ja, men hur snabb är den jämfört med mynningshastigheten liksom, på en picka? Liksom? Det står much lower than the muzzle velocity when they leave the barrel of a firearm. No, yeah. Much lower alltså. Much lower. Vad är ration? Much lower. Yes, okay. Ja, jag förstår mig inte på den här vetenskapliga vad heter det? Ordbruket. Nej, okej. Okay. Just det här, much lower. Och nej, du kan inte det. Alltså. Nej. Det är vedertaget begrepp, antar jag. Ja, det är så här fack... Fackterm, fikon, fikusord, eller vad heter det? Fikonterm, nej, vad säger man? Fackterm. Fikonspråk, säger man. Jag tänker så här, om man gör det, typ, om man tror typ liksom på en gud bland molnen, typ. Mm. Borde det kännas som att man skjuter sin gud? Typ? Jo. Ja. Det borde ju vara så jäkla olagligt det kan bli i så här jättereligiösa städer. Typ. Ja, men absolut. Men det beror på vilken gud man tror. Man kanske tror att den här kallas för sadomasochist. Kallar inte Dawkins? Ja. Dawkins kallar väl honom kristna guden för det. Ja, bland annat. Ja, ganska långa harang. Ja, precis. Men då kanske man tror att han tycker om lite spank in the rump, liksom. Spank in the rump. Alltså, även om liksom, du var typ odödlig, då hade du ändå inte varit trevligt att bara sköta dig, liksom. Ja. Det hade ju ändå varit liksom en dålig syssla. Ja, men vad är det de säger då? Man måste ju ha tråkigt för att känna att man har roligt. Man kanske, ja, om du förstår analogin liksom, man kanske måste ha liksom ont för att känna att man inte har ont. Jag vet inte. Okay. Så man, de känner att de måste fira med att skjuta sin gud liksom i nillet. Ja. Så att guden får lite ont så att han vet vad gladhet är. Ja, det är framförallt i arslen han får. Ja, ja. Och nu har du inte hört av dig på ett år. Fan, wakey pakey, pang pang. Sitt inte på arslen, pang pang. Kom igen nu, upp och hoppa. Men alltså, för jag tänker så här, hur vanligt tror vi att det är att folk i dagsläget tror på en gud som är bland molnen liksom? Jag vet faktiskt inte. Ja, och alltså, för jag tänker så här, typ när nu sätter du griller i huvudet på mig. När Gamla testamentet skrevs så är det väl rimligare att anta att det fanns folk som trodde att det fanns en gud bland molnen, för att när de byggde Babels torn som skulle sträcka sig till molnen liksom. Mm. Och Gud bara nej, nu håller de på och trotsar och så där, och huruvida det är historia eller inte, men ja, okej. Okay. Ja, det är en ganska rolig historia faktiskt. det är sant, bara för att det är en rolig historia. Ja, det är sant. Ja. Det är som Pekka och hans cykelturer liksom. Norske, tysken och Bellman, det är ju, ja, det är ju dokumentärt alltså. Ja. Ja, precis, grisstil. Så här kom grisen så. Jävlar vad det luktar. Mm. Ja. Mm. Ja, precis. Nej, men för jag tänker så här, typ de mest bokstavstroende i dagsläget, alltså, tror ens de på en gud bland molnen? Liksom. Nej, det undrar jag. Ja. För det skulle man ju kunna utlösa från Babels tornhistorien där. Ja, men man får väl aldrig veta att han bor i den himmel som vi ser, alltså det vi kallar himlen, skyn liksom. Mm. Det kanske är en annan planets himmel. Ja, men ja, det pratas väl om olika nivåer på himmel, eller hur det nu står på grekiska eller hebreiska, om det är Gamla testamentet då, eller vad det nu kan vara för språk. Det var skrivet. Det blir väl hebreiska då. Ja, jag tror kanske att det var arameiska eller något sånt där. Mm-hmm. Men vissa, alltså det kan ha varit olika språk, men det är skitsamma. Men originalspråket då? Hur vilket ord användes och varför översattes det till himmel liksom, det vet vi ju inte, någon av oss kanske. Ja, det var väl det här himlavalvet, ja. Där kupolen. Ja, precis. Ja, men det kanske var ovanför det då, så att det var ovanför vad vi såg. Så
Så att det kanske aldrig står verkligen att han, det var liksom bland molnen. Det har bara blivit intolkat av konstnärer liksom med sån här. Jag bara tänker att han är högt uppe liksom. Ja, men liksom tjocka barn med vingar och sån harpa liksom. Men det ska ganska intressant, men typ fick jag reda på ganska nyligen. Typ synen på änglar så som vi ser dem idag, just den beskrivningen du hade, Rickard, tjocka barn med harpor och vingar och sådär. Så här som ser gullig ut och så här. Som hade som bokmärke, syrran hade en hel... De var alltid målade i kyrkor. Ja, precis. Alltså det är ganska modern företeelse. Innan så fanns det så här änglar med tre huvuden och... Oj. Alltså, what? Och så här, och... Ja, fan vad hette han, vet han? Tom Scott hade en video kring där. Jaha. När han gick igenom liksom, man bara, åh fan shit. På sin egna YouTube-kanal? Ja, precis. Mm. Och sen, jag tror det var en sån här, Things You Don't Know, eller Probably Don't Know, eller vad serien heter. Mm. Jo, jag tänkte på Lucifer. Mm. Typ det är också så här modern eller modernare grej liksom, att han är röd och har horn i pannan och svans och eldgaffel och så där. Alltså tidigare, alltså han var ju känd som en av de vackraste änglarna. Ja, okej. Okay. Står det något sånt? Ja, jag vet inte vart, om det står i Bibeln eller om det är, ja, eller om det är typ någon, vet du det? Typ en av böckerna som... Apokryferna. Ja, precis. Jag har för mig att det var så här, typ en av de populärare böckerna. Eller vad säger jag, inte populär? Ja, det var någonting så här. Den lästes mycket från, men det var folk som inte tyckte att den var så rolig. Så att då... Just det, för prästen gillade den, fast inte församlingen gick och... Nej, det var någon så här... Jo! Den var populär, men... folk donerar mindre pengar. Oj. När de predikar från den. Så okay. De bara, okej, okay, det här får inte vara med i kanonbibeln. <Okay. laughs> <skulle ha. laughs> Vi tjänar inga pengar med det. Ja, det. Nej, men det var så här, riktigt jävla. Ja, så det ganska kul så här, hur man framställt den kanoniska bibeln. Liksom. Det är vissa processer som man kanske inte anade. Och så här, bara han plockar från Gud liksom. Gud har bestämt vilka. Nej, det är så. Det var lite politiska frågor man vill avgöra och ja, precis. Lite pengarfrågor och sånt där liksom. Ja, då väljer vi dem. Ja. Själv gott som något när man ska skriva en bok. Ja, precis. Men det är också, nu blir det väldigt stickspår här, men ekonomiska liksom grej. Alltså om vi säger att ja, men kyrkan gjorde det för att tjäna pengar. Alltså jag tycker i allmänhet så här, folks inställning till andra som tjänar pengar. Ja. Alltså jag förstår inte problemet. Så länge man inte skadar eller liksom skor sig på någon oschysst. Vad är problemet om någon tjänar pengar? Så nu, den här veckan var det väl så är det väl massa tidningar som så här publicerar vem tjänar, eller förra veckan kanske, vem tjänar mest i din kommun liksom. Ja. Det har varit så här, heter det, deklarationstjosan. Mm. Alltså, för det första, fascinationen över det kan man ju fundera över liksom. Men irritationen, eller liksom att folk ska stå till svars för att de tjänar pengar. Men det är väl bara att man typ är avundsjuk på att någon tjänar mer än en typ. Ja. Det kan ju vara så. Ja, alltså det måste väl vara något sånt. Ja, men det, jag tror att det är typ så här, man förenklar någon annans arbete typ, och tänker att dens arbete är jättelätt typ, och att man själv skulle kunna klara av det. Och att den och inte typ, är värd det för att jag fått det. Jag borde ha fått det typ. Exakt, och jag gör liksom mer arbete typ. Det är ju ofta väldigt mycket sånt liksom, för oss som liksom let's players. Så är det oftast att folk liksom går ut och de bara, men man hade kunnat göra ert arbete hur lätt som helst. Mm. Men de vet ju inte hur mycket som
sker i bakgrunden. Liksom. Man, nej, man gör det ju så lätt man vill göra det. Liksom, om man säger. Mm. Ja, men så är det väl. Det kan säkert vara lätt för vissa och inte för andra. Men det är ju inte upp till andra att varken säga bu eller bä om man säger, tycker jag. Det är det jag menar exakt. I allmänhet. Och det tycker jag när man ser så här... Typ, jag såg en Twisted Sister-dokumentär hur jag nu ska få in det här i samma ämne. Men jag ville bara säga det. Nej, då. Nej, men när man fick se hur de liksom slet i 10 år innan de ens blev signade. Liksom. Ja. När jag själv var liten, och det var ju ett rockband då, som typ inte finns längre. Men när jag var ung så var det så här, ja, de var med i Okej-tidningen, fan vad coolt, de skulle man vilja vara som, ja, men så där, liksom, man, så här, idolaktigt. Liksom. Det kändes som att det var liksom mer självklart. Här, att, man förstod ju inte hela konceptet då, men, och det är väl det som är problemet. Ser man nu liksom i efterhand när de förklarar och man får se dokumentär om det, liksom, vilket slit. Liksom. Mm. Jobba 6 dagar i veckan, eller nätter snarare kanske, så här, spela 2-2,5 timme på... klubbar liksom i 10 år eller någonting innan det ens breakar liksom, så de börjar tjäna ordentligt med stål liksom. det är ju ett jäkla slit och då är man värd liksom. Även om det sen utifrån känns så här glammigt, de glider runt i värsta lyxbussen och signar lite skivor och spelar lite och bara tjänar miljoner. Alltså, ja. Och roddar som gör ingenting, de bara upp och spelar. Liksom. Allt arbete har inte kommit liksom på den sista biten utan det har ju lett fram till detta. Ja men exakt, samma tycker jag med i allmänhet med typ sådana som har chefjobb. Så här, du har inte börjat så där mycket. Nej, okej. Okay. Den kanske har liksom studerat, lagt allting annat i liksom sitt liv i sidan för att studera. Eller ja, men sådär liksom. Medan du har flummat runt och haft kul i din ungdom istället. Liksom. Mm. Så har den dedikerat att sitta inne på sin kammare. Liksom. Ja, då kanske den är värd de här pengarna. För det leder liksom, samhället och Sverige framåt. Liksom. Precis. Kanske att satsa på karriären istället för ha... Kul bara. Ja, inte bara kul. Det kan ju vara att men jag ska ha familj. Och liksom. Ja, precis. Kan försaka väldigt mycket. Liksom. Mm. Samma med idrotts, elitidrottare. Liksom. Ja, de har nog inte haft så roligt som du och jag liksom, i vår ungdom. Utan tränat bort varenda dag. Liksom. Mm. Ja. Men det bryr man sig inte om, utan bara jag ska ju också hoppa höjdhopp alltså, och glassigt glida in och tjäna miljoner liksom. Ja. Jag hade också klarat det där. Alltså, typ hade jag bara försökt en gång så hade jag väl varit en av de bättre i alla fall. Ja, men exakt. Och det är ju så, hade den personen som tänker så försökt den tiden då den personen som är där började, då hade den säkert kommit så långt. Det är bara det att den tänkte inte på det då. Nej, det var inte värt det då, nej. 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 Ja, från det ena till det andra liksom, men ja. Jag vet inte hur vi hamnade där riktigt. Men apropå så här, hur man tillverkar kött för sås. Alltså då tänker jag den här man köper färdig på... på glasburk. Ja, precis. Nej, ja, ingenting att säga om det. Ställer du glasburken i kokande vatten eller mikrar burken direkt med risk för att det poppar till och blir köttfärssås i hela mikron? Jag brukar aldrig köpa. Eller var det ett skämt? Ja, det var ju helt skämt. Bara okay. Tänkte så här, apropå hoppa från någonting som inte alls är relaterat till. Ja, du vet att jag har ju, det ligger ju för mig att ta allting bokstavligt. Ja. Mm. Du är bokstavstroende förstås när du läser Bibeln. Ja. Det får ju, alla ateister får ju den kritiken va? Från så här liberala. Ja. Men det å andra sidan, för det är ju, eller det kanske om du vill raljera själv om det. Nej, ta det. För alltså, man känner ju där att typ, det är ju framförallt i Sverige så har vi ju, behöver vi inte bry eller oroa oss speciellt för bokstavstroende. De som finns har ju inte så mycket inflytande så. Men i USA till exempel där är ju typ vad är det så här, omkring 40% som tror att jorden är typ omkring 6000 år gammal liksom. Så. Mm. Och om de 40% håller på och röstar fram alltså
vad var det typ? Det var vid något val. Jag tror det var typ 80% av alla kandidater i presidentvalet trodde inte på att evolutionen har ägt rum liksom. Så att det kan ju få väldigt, alltså om så högt uppsatta personer har så ovetenskaplig syn på världen och sätter policies efter det liksom. Precis. Så kan det ju ha lite konsekvenser. Man måste väl till och med vara, vad heter det, bekännande kristen för att få vara president. Och kanske överhuvudtaget ha någon politisk karriär liksom. Eller måste vara religiös i alla fall, för man behöver inte, alltså typ muslimer till exempel eller judar. Men framförallt muslimer ligger ju ganska lågt ner i favoriseringsskala. Just i USA. Ja. Precis. Men det är fortfarande en majoritet som skulle kunna rösta på en muslim till president. Okej. Okay. Varför mig? Och enligt så här grundlag. Ateist var typ det enda som inte. Okej. Okay. Precis. Som ligger under. Så att en ateist kan aldrig bli vald för att det. Det låter ju ganska sunt. Ja. Så är hellre en muslim än en ateist. Ja. Ja, det ställer man ju upp på varje dag. Ja. Jag förstår inte distinktionen mellan liksom. Alltså det är person, inte. Jag själv är ju sån där som bara, fan, alltså kristdemokrat, någon kanske vi skulle diskvalificera utav någon anledning. Försöka hitta ett skäl. Ja, precis. Så jag bara, typ när jag kollar på deras partiprogram liksom. Mm. Bara, liksom de bara slår för kristna värderingar och grejer. Man bara, det här är ju inte så speciellt kristet, ser inte jag det som. Det här är ju saker som, gå tillbaka 100 år så hade ju ingen kristen argumenterat för det här liksom. Nej. Utan det här är ju sekulära påtryckningar som har fått er att vända kappan efter vinden liksom, och försöka tolka vissa bibelverser liksom på ett så bra sätt som möjligt, så den att det är kompatibelt med. Ja, precis. Så är det. Ja. Nej, det där är så här bibel. Jo, det är det. Men det är ju hemskt sant och lite läskigt på något vis. Tyvärr, alltså, för att du kan ju egentligen ta en ståndpunkt vilken som helst. Alltså, som vi pratade alldeles nyss om, för att bjuda in Marcus lite grann mer. Du pratade om att sängar som springs. Ja, nej, men att om man är till exempel YouTuber så tycker alla att man har tjänat för mycket pengar för lätt eller något sådär. Ja. Och om man tar den ståndpunkten, att jag säger att det är min ståndpunkt, så den som söker den finner, alltså jag kan leta efter argument för att det är så. Jag struntar i allt annat jag ser, men jag söker bara argument för att det är så. Då kommer jag få den ståndpunkten styrkt. Ja. Och tar jag motsatt ståndpunkt, att YouTube-arbete, det är ganska mycket arbete bakom kulisserna. Letar jag efter sådana argument så kommer jag hitta det. Alltså man hittar ofta det man söker efter. Ja, och de flesta tänker nog liksom att de får nog direkt intrycket av att det inte är mycket arbete, och då är det det de söker efter. Ja, exakt. Ja. Och kanske lite för okritiskt söker efter. Man lyssnar gärna på dem som bekräftar ens egna uppfattningar. Ja. Och det är ju någonting man alla behöver jobba med kontinuerligt, tror jag. Att inte göra, utan fast lyssna kritiskt. Nu var det faktiskt så att James, vad heter han? James, den där snubben, han hade ju hittat självkorrigerande kod nu. Som jag brukar säga, jag hör vad du säger. Det är så. Ja. Så, nej, för det var ju en ganska kul grej förut där, när vi hade den där diskussionen senast. Så, och du minns det som att jag var helt såld på den där idén. Och på en nivå så visst, det kan jag medge att jag är såld på den. Som jag bara, fan, simuleringsgrejen pratar om. Simuleringshypotesen.
Så. Alltså jag ser ju som bara, fan, det här är ju fan jävla läcker tanke experiment så här, och jag bara förstår inte varför du inte vill göra den här djupdykningen med mig i det här liksom. Och du bara, men det där kan man ju alltså bortfärda, så det är ju som religiöst tror det där. Jag bara, ja, men det var ju nästan som att du evangeliserade liksom. Ja, vad fan är det ju? Så stöter man på patrull direkt, vet du, om man försöker sälja in något. Ja, precis. Nej, men jag tänkte, vad fan det här är. Jag bara, fan, du kan ju inte ens köpa grundpremissen här för det här argumentet. Eller, alltså hypotesen. Även fast hypotesen i sig, alltså, om man lever efter devisen att allt som kan yttras utan evidens kan också bortfärdas utan evidens liksom. Mm. Så är det ju liksom, okej, det är en hypotes eller det är en otestad idé liksom. Så, det du just sa med lite fina ord var att allt som man kan påstå utan att bevisa kan också avfärdas eller så, utan att lägga fram någon bevis. Ja. Precis. Ja, så är det ju. Ja. Alltså det finns ju sätt man behöver, om någon kommer med massa vattentäta logiska argument, till synes logiska vattentäta argument så att säga, så behöver det ändå synas och klämmas och kännas på en hel del innan man accepterar dem, skulle jag säga. Mm. Vissa gör man inte med för att det ligger i linje med ens egen uppfattning, vilken kan vara fel. Men på en mattekurs som jag hade förut, så var det så här, ja, så här gör man det här, så här ställer man upp det här beviset. Liksom. Så här, de här olika stegen, bla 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 bla. Men nu ska jag bevisa att alla i den här klassen heter Tore. Liksom. Ja. Jag på ett annat namn. Heter alla i klassen Tore? Ja, och så bara ställer han upp beviset, alla steg som han hade gjort. Så bara, yes, och därför ser ni att alla heter Tore. Han hade följt exakt samma logik. Han bara, är det någon som hittar problemet? Det var ingen som gjorde. Så visade han en enda liten tjuvgrej han hade gjort. Liten jävla skitgrej som gjorde att Hela påståendet var falskt då, men det såg jävligt bra ut. Följde hela logiken, allting. Och enligt det så var det bevisat att alla i klassen hette Tore. Liksom. Så det kan vara små grejer i resonemang som man måste liksom verkligen syna. Ja. Och för i det här påståendet om simuleringen så var det bara så här, ja, utifrån de här olika statementen. Vi lever i en civilisation, eller vi lever i en simulering. Nej. Ja, jag kanske alltså spetsar till det lite grann. Ja. Det låg jag talen i Valpskotts linje av tanke. Liksom. Ja, jag tror att det kittlade en liten nerv hos Valp som kanske gjorde det. Han har liksom redan tänkt att du lever i en simulering. Och när någon kom och så här bekräftade det, ja, då är det så här, yes, jag hade rätt! Ja, precis. Ja, men precis. Och jag var alldeles för kritisk och kanske till och med lite brysk, minns jag det som. Nästan så jag ångrar. Det var lite oöppensinnat. Jag skulle ha tacklat det på ett annat sätt idag, hoppas jag. Men men ändå så faller hela konceptet i min lilla värld. Jo. Ja. Det var ju ganska roligt. Vi har dragit det förut, va? Superhet debatt i bilen. Och så bara, vi sätter oss och spelar in. Så bara startade kameran och då var det ingenting av det. Då var det liksom ut raderat eller vad heter det? Färdigt pratat om. Ja, jag försökte få igång det. Men... Ja. Eller som jag minns. Jag bara, okej, fan, presentera samma argument som jag haft i bilen. Du bara, ja, men... Jag bara, ja, vad fan. Jag kanske försökte ha en... sundare approach. Jag minns inte exakt hur det var. Jag vet inte ens om jag har videon kvar. Vi kanske tog bort det direkt. Ja, eller jag tror att inspelningen dog efter typ en halvtimme eller något sånt där. Och vi låg och pratade i 2 timmar. Ja. Eller försökte få igång samtal i 2 timmar. Och sen det sista halvtimmen var bara, fan, nu börjar det komma igång. Och så bara, hej, det var bara en halvtimme inspelat. Ja. Ja. Men det här kan vi tjäna pengar på YouTube. Ja, just det. Sitta i soffan och prata i 2 timmar. Ja.
ska vi tjäna miljarders. Miljarders. Nej, jag kan göra det arbetet bättre än vad ni kan. Ja, vi är inte bör då. Ni är inte bör. Kanske kan få inspelning och spela in i 2 timmar också. Ja, just det. Framförallt så att vi har något underlag att tjäna pengar på. Du kanske kan filma våra om du är så bra på att filma då. Men jag tänker just det här, tjäna pengar på YouTube. För det, typ... Någonting jag har märkt när folk har yttrat liksom, det är, typ jag skulle koka ner det till att folk tänker att om man har typ, om det ser ut som man har kul. Nej, typ nej, jag tänker mer att om man tjänar pengar då kan man inte ha kul. Okej. Medan man sysslar med YouTube, att det är som de motsäger, eller vad jag sa, att pengar och antingen får man betalt eller så har man roligt liksom. Att det är två olika läger. Det går inte att förena nytta med nöje på något sätt liksom. Att ha kul på jobbet, det finns inte, så då är det något. Framförallt är inte när man sysslar med YouTube liksom. Jobb måste vara jobbigt liksom. Ja. Det kan ju också vara så inte vet jag. Valpskott eller Valpcast är väl ett exempel på där man verkligen tar godbitarna ur ett långt slitsamt arbete och publicerar det liksom. Så det verkar ju som, ja, det här har de liksom bara sett och haft mysigt, men liksom det ligger kanske 10 timmars arbete bakom liksom. Eller? Nej. Nej, men det kan ju... alltså, som det mesta med min produktion skriptar allting. Alltså, det ligger ju säkert fler än 10 timmars skriptande bakom Valpkostproduktionen. Sen är det ju så här, en timma inspelat samtal och en timma inspelat spelmaterial. Liksom. Så att jag lägger ju minst två timmar på att... för varje avsnitt. Ja, plus de här timmar jag spenderar på skripten då, som renderar ihop det här till en färdig design så att det är overlay och med allting och sånt där. Ja, precis. Men spelet i bakgrunden spelar du alltså in också specifikt för detta? Ja. Ja, du hade ju kunnat öka din produktion i 500% om inte. Glider managern in liksom. Det är inte dubbelarbetare, det måste gå ut som separat material. Har du en lax i fejan eller? Eller är det en öring? Ja, exakt. Och då, jag skulle börja spela in andra videos. Måste lägga ut det som let's play och sen ha det som bakgrunden också. Ja, liksom. Gud vad folk hade... Men du får bara, nej men det här är ju tjatigt. Kan du inte lägga ut dubbletter? Ja, men du har ju sett, vad var det? Det är ju typ när folk håller på och pratar om spel och de själv inte har kommit över videomaterial. Alltså det är kanske, de har kommit över något som, vad heter det? Publis. Något trailer eller något. Begränsat videomaterial som har läckt ut på något håll som de får dela. Som har läckt ut som de får dela. Ja, men... Nej, jag förstår vad du menar, ja. Ja. I alla fall så går det bara som en slinga med en som håller på att prata om det i 20 minuter. Man bara, alltså nu har jag ju sett det här videomaterialet. Ja, lägg lite. Det var bara 30 sekunder långt och nu har jag sett det 40 gånger liksom. Så. Ja. Men det är lite så, om det de pratar om är tråkigt, då kollar man på videon istället. Ja. Och om det är intressant, ja, men då fokuserar man inte lika mycket på videon och lyssnar på det liksom. Det är så här en sekundär källa av kulhet. Ja. Gardering kallas det väl från den som producerar. Ja. Alltså, om vi pratar om något tråkigt då kan de kolla på spelet liksom. Kommer ändå kolla på videon. Ja, men förut hade ju, vet du det, moln som bakgrund i Valpcast. Ja. Det var ju folk bara, men, alltså, kan du inte ha något mer spännande något spel istället? Ja. Så man bara, kanske man kan ha. Liksom så här, och då körde man ju livestream och allting och då var det ju, så hade det varit svårt. Ja, jag ska sitta och spela här medan vi har ett samtal om någonting annat. Ja, rent tekniskt hade vi kunnat haft en stream, ett klipp va? Ja, jo, jag hade ju kunnat lyfta in det. Färdiginspelat. Så ja, helt klart. Det är ganska kul att det är moln just. För att det är så här, tolkar jag liksom, som att man ska somna under tiden. Ja, men det är så vi använder, eller i alla fall jag använder podcast. Ja, så, men... Sovmaterial liksom. Ja,
Ja, men alltså det är jätteofta, alltså typ, eller ja, ofta, men från klockan 10 på kvällen och framåt så brukar jag bara försöka hitta långa videos när det är någon som inte är överexalterad på något sätt liksom. Mm. Det är därför, när man det är därför någon Marcus som... får vara med så sällan. För att ja. Vi är för mycket skratt och roligheter när du är med. Då kan folk inte sova. Då kan vi ta och prata om det här. Vilka personer är ni? Personen som när ni går och lägger er bara vill ta det lugnt och bara somna direkt, eller personen som funderar över allt? Jag är den sistnämnda och måste därför distrahera mina egen hjärna med föreläsningar. Genom att lyssna på kvantumfysik, ja, på en podcast. Ica kvantumfysik. Ja, men på riktigt, det var helt seriöst. Så är det faktiskt. Ja. Jo, nej, alltså, för min hjärna funkar likadant. Alltså, om jag lyssnar på saker som jag tycker är intressant och sånt, och då kan man ju tänka, ja, ah, men nu kommer jag hålla hjärnan vid liv liksom. Eller hålla igång den. Men tvärtom, alltså, det blir så här bara typ att, för att om jag underhåller mina egna tankar, då kan jag hålla mig vaken hur länge som helst liksom. Men lyssnar jag på andras tankar, då blir det så här, ja, ah, men det här var intressant. Så liksom kort off guard liksom, att då bara somna för att jag minns att jag håller på att somna liksom. Är du motsatsen, Marcus, eller förstår du vad vi... Nej, jag är likadan. Men jag tycker det är kul att Valmskott så här, lyssnar på den ena tanken så är det så intressant att hålla det vaken. Men lyssnar du på någon annans tankar så är det så tråkigt att du somnar. Nej, alltså, det är nästan tvärtom. Det är ju intressant. Den tolkningen var bäst. Nej, jag är likadan, men jag brukar inte lyssna på en podcast för att somna, utan jag brukar spela mobilspel. Så jag brukar hålla tankarna på mobilspel istället. Vaknar du inte av att du tappar den i pannan då liksom? Men mobilspel, eller, spel, det kan jag inte spela och somna. Nej, alltså, det, då håller jag hjärnan vid liv liksom. Ja, men det är så väldigt simpla spel, så här, typ tycoon-spel, typ cookie-click. Ligger du och spelar tills det liksom svider i ögonen så att du bara måste lägga ner den liksom? Ja, typ, det är så här att jag är så nära på att somna, ja. Då bara stänger jag spelet, sätter larm och bara lägger under och bara däckar. Sen, och sen lyssnar vi lite kvantumfysik. Nej. Det är ju nya uttrycket kvantumfysik. Ica går in i vetenskapsbranschen. Vad är det, så här mellansize lab? Det är kvantumfysik här. Oavsett, vi har pratat i över en timme nu. Oj, faktiskt. Ja. Så att det är hög tid att runda av. Jag får tacka både Marcus och Rickard här för att ni har varit med i samtalet. Jag får tacka er för att ni har lyssnat och hoppas att någon har kunnat somna under tiden här. Om ni har inte somnat förrän nu så har ni inte lyckats. Nej, precis. Ja. Alla som har somnat kan skriva tuppen ja. Tuppen upp om ni har somnat. Ja, precis. Oavsett, får tacka och på återseende, puss och kram. Hej. Hej då.